Ni se va. Varför har du en digital kamera med dig? Det är kallt. Ja, men här inne är det. Hallå, du, varför har du med dig en digital kamera för? Oh. Digital. Mm. Är det inte? Varför gör du det? Alex, du ska skriva också. Du, bra fråga. Varför har du med dig en digital kamera? Ja, talar på engelska. Kan du? Nej. Men du måste ha en digital kamera. Vad gör du? Jag vill inte. Nej, du får komma in. Det är kanske inte så. Ja. Du blev bara kallare.